Med funktionen spela in bildspel är det supersmidigt att spela in en berättarröst där ljudet startar automatiskt och stämmer med hur länge bilderna visas. Men om jag har spelat in ljudet i förväg, funkar det då? Ja, det går att göra, men det är lite mer arbete. Jag har gjort så här att jag har spelat in ett ljud till varje bild och jag har sparat dem i en mapp så jag vet precis vart jag har dem. Och sen gör jag så här att jag går till infoga. Och nu är jag på första bilden, så då väljer jag infoga ljud från min dator. Och så väljer jag ljud nummer 1 och lägger till det. Jag får det som en stor full blaffa mitt på, men den är det bara att dra ihop och liksom flytta ner. Sen behöver jag ställa in så att det här ljudet spelas upp automatiskt. Och då ska jag vara på fliken uppspelning och den brukar bli automatiskt markerad när man har ljudet markerat. Och här väljer jag att det ska spelas upp automatiskt. Och sen går jag vidare till nästa bild. Och jag väljer infoga, ljud från min dator och ljud nummer 2. Drar ihop den och flyttar ner den en bit så den inte är i vägen. Och sen så på fliken uppspelning så väljer jag att den ska starta automatiskt. Nästa grej jag behöver göra är att se till så att ljudens längd stämmer med hur länge bilderna visas. Så då går jag igen tillbaka till första bilden och så behöver jag kolla hur långt det här ljudet är. Det kan jag göra genom att klicka på det och sen så drar jag fram här så att jag ser hur långt det är. Det är 3,97 sekunder. Då vill jag att denna bilden ska visas i 3,97 sekunder och det gör jag genom att gå till övergångar, bocka för här och sen så kan jag höja här till 4 sekunder och sen tar jag nästa bild. Markera ljudet, spola fram så jag ser hur långt det är och det var 26,54 sekunder. Då vill jag ha 27 sekunder här. Jag kan klicka 27 gånger eller kan jag bara skriva 27 här. Och sen behöver jag alltså jobba vidare så här genom alla bilder i min presentation. Och när jag är färdig med att ha alla ljud infogade, inställda för automatisk uppspelning och övergångar som stämmer i tid med hur långa ljuden är. Då kan jag gå till arkiv och exportera och välja att jag vill skapa en video av min presentation. Och här tycker jag det är ganska lagom att ta HD 720 när jag sparar. Och sen så vill jag använda de inspelade tidsinställningarna och berättarröst står det, men det betyder alltså att den tar de tidsinställningar jag har gjort. Och sen klickar jag på skapa video. Och så får jag välja var någonstans jag vill spara den. Och det som nu händer är att PowerPoint börjar göra om den här presentationen till en videofil. Och jag ser här nere hur den jobbar på. Och det här kan ta en liten stund innan den är färdig. Men det är bara att ha tålamod och vänta tills den här mätaren har gått till slutet. För sen är det klart.